I Sverige har en ny våg av hårdrock inträtt nu. Grupper växer upp som svampar ur marken, men ett band har lyckats bättre än andra. De har nått ut utanför Sveriges gränser med sin musik. Och till exempel i Japan har de fått exponering och de är också på väg dit nu. De är inga nybörjare i genet. Läder, nitar, långt hår och en väldigt stor och påkostad show. Jag fattar överhuvudtaget inte hur man kan försvara den här filmen.